Behöver du en Steam Deck? Låt oss ta reda på det. Hej allihopa! Roger här med en teknikrecension. Steam Deck är en specialbyggd dator från företaget Valve. Produktens huvudfokus är att du ska kunna spela PC-spel var du än befinner dig. Den finns i olika prisklasser. Väljer du den billigaste får du 64 GB. Nästa steg innehåller en 192 GB större och snabbare hårddisk. Och går du ytterligare ett steg får du ännu mer. Det mest anmärkningsvärda är 152 GB diskutrymme och en behandlad glasskärm som enligt tillverkarna ska minska reflektioner vid bländande ljus. Vid öppnandet av den dyraste varianten fick jag en känsla av kvalitet. Allt från fodralet till putsduken till påsen för att skydda elkabel och väggkontakten. Maskinen känns skön att hålla i för en person med stora händer. Den väger runt 670 gram och har fler knappar på baksidan som du kan välja om de ska ha speciella funktioner för vissa spel. Det finns också plats för ett microSD-kort om du vill utöka lagringsutrymmet. När du startar maskinen kommer du till en specialutformad variant av spelplattformen Steam. Har du köpt spel via Steam kan du ladda ner och installera dem direkt. Här finns över 7000 spel som fungerar med din Steam Deck och siffran ökar varje dag. Undrar du över hur ett specifikt spel fungerar på Steam Deck rekommenderar jag sidan protondb.com. Här betygsätter folk hur väl vissa spel fungerar och berättar vilka inställningar de rekommenderar för att få den bästa spelupplevelsen eller för att spara så mycket batteritid som möjligt. När du loggat in och laddar ner ditt spelbibliotek möts du av de program du senast använt. För det går att lägga till andra saker än spel, till exempel webbläsare. För att välja spel kommer du åt dem enklast via knappen Steam och väljer sedan bibliotek. Väljer du av eller på kan du istället gå till en skrivbordsmiljö. Men innan vi tittar på den, låt mig visa dig en sak. Om du trycker på knappen ... får du snabbinställningar som gäller för alla spel, till exempel bildfrekvensen. Du kan även ändra på de här sakerna mitt under ett spel för att optimera det och även spara inställningarna för aktuellt spel, om du vill. Steam Deck kommer med en skräddarsydd variant av Linux som heter SteamOS. En fördel med Linux är att det kan anpassas till väldigt specifika ändamål. Till exempel så har Valve skapat Proton, ett kompatibilitetslager, det vill säga programmet laddar ner det du behöver för att köra spel direkt i Linux utan att köra alltsammans i en mer resurshungrig miljö, till exempel Windows 11. I vissa fall fungerar spel bättre i Linux än i Windows. Ibland är det tvärtom. I sådana fall skulle jag rekommendera att du kollar in Lutris. Det är en plattform som försöker göra alla sorts spel möjliga att köra på Linux. Sök efter ett spel på lutris.net om du är på jakt efter något som inte ingår i Steams originalutbud. Lutris bygger på att folk testar vilka spel som fungerar på Linux och sen delar med sig av förprogrammerade installationer så att andra enkelt kan testa dem också. Valve har också lanserat en adapter som gör det möjligt att koppla Steam Deck till internet via nätverkskabel, externa skärmar eller till USB-drivna enheter som tangentbord och datormus. Det finns billigare varianter som fungerar på samma sätt, men här har jag valt att recensera något som Valve själva står bakom. Du får dock ingen ökad prestanda av en så kallad stationär upplevelse. Tvärtom, ju mer resurskrävande ett spel är kanske du får nöja dig med att spela med lägre grafikinställningar. Spelar du Steam Deck bärbart händer detta mindre ofta. Men ibland vill du spela med större skärm för att kunna urskilja text eller för att vissa spel gör sig bättre med tangentbord och datormus som kräver mer direkt återkoppling, till exempel Skyrim eller Battlefield 2. Linux på datorer fokuserar inte endast på spel. En del program för Windows finns även i Linux och i de fall det inte går att köra ett visst sorts program finns det ofta en gratis motsvarighet. Om du ska installera ett Windows-program utanför Steam eller Lutris kan det vara värt att pröva Bottles. Till exempel, jag lyckades installera Battlefield 2 med Lutris, men när jag sen försökte installera utökningen BF2 Hub som gör det möjligt att idag spela spelet över nätet lyckades jag inte med det. Men när jag installerade alltsammans via Bottles gick det fint. Tidigare har det varit krångligt att installera Windows-program i Linux, men tack vare de här programmen kan det vara så enkelt som att välja vilken typ av program du ska installera, följa instruktionerna, lägga till det du vill och köra sedan alltsammans. Men, ju mer komplext ett program är, var beredd på att det kan finnas begränsningar i programmet eller att det inte kommer starta överhuvudtaget. Att koppla en Switch Pro-controller via blåtand gick smidigt, men vissa program utanför Steam stödjer inte att jag ändrar vad de olika knapparna gör. Lyckligtvis finns det program som kan översätta knapptryckningar till något annat än vad de ursprungligen programmerades för. Fast du kommer troligen behöva mecka med vissa saker för att få dem att fungera. Till exempel så kunde jag inte koppla min GameCube-kontroll utanför Steam, men efter flera timmars försök och sökning runt på internet lyckades jag. Fast jag vet inte hur.
De bästa sakerna jag lärt mig när jag testat Steam Deck kan du ta del av nere i beskrivningen förresten. Innan vi fortsätter ska jag för recensionens skull visa att spelen jag demonstrerar här äger jag fysiska kopior av. Eftersom Steam Deck är en dator går det att köra konsolspel via emulation. För att ta reda på hur du säkerhetskopierar dina egna spel och emulerar dem får du söka runt på internet efter svaret. Nintendo och andra företag är väldigt beskyddande om sina produkter och tar ner innehåll som visar detta. I vissa länder är emulation till och med olagligt, så du får ta reda på vad som gäller för dig. I alla fall. Att emulera på Steam Deck har varit en blandad upplevelse. Emulation i det här fallet gör det möjligt att ha dina spel samlade på ett och samma ställe och kunna spela dem var som helst, oavsett om du sitter i soffan eller på tåget. Emulation gör det också möjligt att installera utökningar, så kallade moddar, som ändrar spelupplevelsen i olika utsträckning. Till exempel uppdatera fel och brister som aldrig åtgärdats, eller får det kännas som om du spelar ett helt nytt spel. Emulation innebär dock inte att allt fungerar perfekt. Ibland beror det på att Steam Deck inte är tillräckligt kraftig, men det kan också bero på hur emulation fungerar i sig. Att återskapa hur ett spel fungerar på helt annan hårdvara kommer i vissa fall aldrig kunna mäta sig med hur spelet fungerar som det var tänkt från början. Med det sagt så tycker jag att de som sysslar med öppen källkod och utökningsgemenskaper har åstadkommit otroliga resultat som ger folk möjlighet att spela sina spel som de vill. När vi är väl inne på hyllningar så tycker jag att Valve har gjort ett fantastiskt jobb med att skapa en så kraftfull maskin på en så liten yta. I och med att intresset för Steam Deck ökat har det resulterat i att viss mjukvara utvecklas i en helt annan takt. Till exempel så har emulatorer förbättrats tack vare Steam Deck. Att maskinens mjukvara är flexibel gör den attraktiv för kreatörer och nördar som älskar att göra saker på eget initiativ. Det går alldeles utmärkt att använda din Steam Deck som en portabel spelenhet, men du kan lika väl använda den som en vanlig dator. Valve har med Steam Deck utökat våra erfarenhetsramar för vad en dator kan vara, och den främjar framförallt oberoende utvecklare, såväl spel som öppen och fri programvara. Med det sagt så finns det områden där Steam Deck kan bli bättre. Till exempel så finns det inget nybörjarvänligt sätt att installera en brandvägg. Detta är en säkerhetsrisk om du ska koppla din Steam Deck till något annat nätverk än det du har hemma. Valve har låst vissa delar av systemet som en säkerhetsåtgärd. Men med rätt kunskap kan vem som helst göra vad som helst med en Steam Deck, vilket också gör den rätt sårbar. Valves fokus är dock inte säkerhet, utan att skapa en bekväm spelupplevelse för sina kunder via Steam. Men snälla Valve, låt Steam Deck komma förinställd med en brandvägg. Eller gör det åtminstone lätt för folk att installera en, om de vill ha en. För säkerhetens skull. När något kopplas eller är kopplat via ljudingången och Steam Deck går från ett läge till ett annat kan ljudet poppa till. Detta kan ge hörselskador om det är för hög volym, särskilt om du använder hörlurar. Detta kan du undvika genom att koppla hörlurarna trådlöst, till exempel via blåtand. Ett annat alternativ är att använda de inbyggda högtalarna, för de låter inte av någon underlig anledning när du går från ett läge till ett annat. En sak som kvarstår efter att ha kört SteamOS i månader är att jag inte kan använda externa tangentbord och få ett svenskt tangentbordsupplägg, till exempel bokstäverna Å, Ä eller Ö. Detta är synd eftersom det hindrar mig från att skriva text på mitt modersmål. Jag vet att det har något med SteamOS att göra, för jag kan använda bokstäverna med skärmtangentbordet, men det är lite krångligt att skriva längre rader text på det sättet, till exempel om du ska skriva ett manus för en recension. Är du inte nöjd med hur SteamOS fungerar kan du installera ett annat operativsystem. Dock är Steam Deck anpassat för att köra Linux, så du får ingen direkt fördel av att köra Windows på den, med undantag om det är vad du faktiskt vill använda. Installerar du ett annat Linux-operativ så kan ljudet saknas helt. Valve håller på att lösa detta, så förhoppningsvis kommer problemet vara åtgärdat snart. Och till sist, om ett spel kräver mycket resurser kommer maskinens batterikapacitet minska drastiskt och fläktsystemet gå igång för att förhindra att enheten överhettar. Detta är ganska vanligt för speldatorer. Jag märkte detta först när jag spelade utan mina brusreducerande hörlurar och satt i ett tyst rum. Valve har lyssnat på sina användare och installerat mjukvaruuppdateringar för att göra att fläktsystemet inte låter lika hemskt som i början av produktens lansering. Jag bara berättar detta för dig som är ljudmedveten, så att du inte köper en Steam Deck och sen blir irriterad på hur den låter. Så sammanfattningsvis, Steam Deck är en dator med fokus på att göra en portabel upplevelse för PC-spel. Den går att använda som en vanlig dator, men var beredd på att du kommer behöva mecka med saker utanför det Valve själva erbjuder.
Är du PC-spelare är du troligen mer van att behöva justera för att få den bästa upplevelsen du kan få med det du har. Men behöver du en Steam Deck? Nej. Steam Deck är en underhållningsmaskin och så länge du använder den på din fritid behöver du den inte. Frågan är efter att du sett recensionen, vill du ha en? Om du vill ha en, eller redan har en, finns det nere i beskrivningen nyhetskällor som håller dig uppdaterad om det senaste om Steam Deck. Och tyckte du om den här videon? Dela den och ge den tummen upp. Följ kanalen för att få veta när framtida videor släpps. Och vad är dina tankar kring Steam Deck? Kommentera gärna. Tills vi ses igen. Roger över, Roger ut.